Hej hej! Och välkomna till DDG Modpack! <laughs> hallå! Mysterious trinket, when using ja. it you get a random trinket, okej? Okay. Mm... kan det vara för någonting? Oh. Spännande, spännande. Ska, ska man bara högerklicka med den här då? Jag har aldrig använt den, så ska jag vet inte. snygg den var. Ja den är cool, man vill ju behålla den i night and frame. <laughs> ja precis, jag trycker får vi se. Oh. Du fick en sån som jag fick! Oh my god! Det är asbra! Det var ju, jag ville ju ha en sån! Jajamen! är. Jävlar vad hjärtan! Här har du en sån där Oh, gå brrrr! Ja. <laughs> Jäklar! <laughs> Fan då fick du två bra trinkets då! Ja, den där, den har jag 44 i hjärtan. Ja! Det är vi, bra vi, bra? Har vi, vi skulle ju vinga idag, snackar du ja, ja, vi behöver blaze rods. Yes, då drar vi och fixar det! Ja, då ska jag nog ta på mig anti här istället. anti är så jävla skönt. Det, den ligger väl på samma slott tror jag. Ja, det gjorde den. Ja. Alla roliga grejer läggs där tydligen. Ja, det, det är lite synd. Jag får klara ja. mig med 31 hjärtan. Åh oh, nej! Ja, visst. Jobbigt. Vi har ju en direkt ner här va det Vi har en waystone. Nej, det, ja det är waystone, just det. Så var det. Waystonas. Eh, och det så... är ju glas, glasvingar. De ser coola ut. Du säger att de är långsamma men jag tänker att jag, jag kände det när vi var nere i en grotta förut. Eh, och så behövde jag komma upp några block och det var jättestörande. Ja. Ah. Ja några block går ju bra, långsamt. Ja för, för du har ju din uh, Ender en uh, Enchant där så alltså, du kan ju bara Ender dig dit du vill. Oh yes! Åh oh, jag höll på att dö. Uh, hej! Jaha! Var, var det så jäkligt? Uh, precis, jag Ender mig. Ja! <laughs> det är vi pratade om ju Skitbra Enchant! Ja det jag råkade nästan hoppa ner i lavan. För att jag inte tänkte på att jag högg Jaha! Vill... Men du har inte din eldgrej på dig då? Ja. -oh. Ja, då så. Det gick bra. Överlevde. Ja, ja. Nu står jag vid en Blaze-spåner här. Ja, metoo. Ska se om vi kan få några roddar. Jag vill ju ja. gärna få looting på svärdet också. Eller eh, då Vi har kommit fram till också att man kan inte göra sista steget i gobber eh, För det kräver... Eh, det kräver eh, Drak ägg och det går inte att få mer än ett. Nej, precis. Om man körde fabric-versionen så kunde man använda drakhuven, sa du? Ja, receptet är drakhuven istället för drakägg då. Ja. så det skulle vara om man, om man kan få till någon mod som antingen gör så man kan få fler ägg, typ duplicera ägg på något sätt. Eller... Eller byter receptet helt enkelt men jag tror det är Skapa ägg lär man ju kunna göra på något vis. Ja precis, ja, det, det bör finnas någon modd som gör att man kan skapa ägg. Ja. Typ med el och man duplicerar den eller något. Ja något lite dyrare men det borde finnas. Ja. Så det hade varit nice. Men, men just nu är endgobber det bästa och det har vi inte, det, vi har bara svärdet ifrån endgobber. Ja. Så vi kan ju fortfarande göra Endgobber Armor och Paxel och sen fanns det en, ja det fanns en cool Paxel, jag kommer inte ihåg vad den hette men den gjorde så att man kunde bara högerklicka såhär och sen placerar man facklor. Det är kanske ah, inte vi... jättenödvändigt när man har den här Lantan av Paranoia men det kan vara kul ändå. Det vore bra med gratis torch. Ja, det är precis. Hade det varit gratis så hade det varit jäkligt bra men än så länge har alla kostat Torch, det tycker jag ändå varit lite konstigt. Ja, det har varit dåligt! Jag, jag hade förväntat mig att vissa saker var, var gratisfacklor. Jag har bara fått en enda Blaze Rod. Oj! Har, är du klar eller? Jag har 14. Har du 14 Blaze Rods? Ja. Men då kan vi ju dra hem va? Ja Det borde vi kunna göra. För det är väl bara fjädrar som fattas till en till? Ja, fyra fjädrar. var konstigt att vi inte hade fjädrar hemma. Så jag hade massa dyra konstiga grejer men inte fjädrar. Ja. Ja, ska jag försöka ta mig hem då? Eh, ja precis. Och se om vi kan hitta tillbaka till... Till... Uh, ...Waystonen. Precis. Ja, där uppe någonstans här. ja. Ja, ah, jag tror jag bara går upp här. Eller den här våningen? Nej, nästa våning. Det... Där! Var den där? Jaha, där eh, står den portal. Och där. Jo men sju stycken fick jag till slut. Jaha, jag tänkte la. Och en Malton Core! Ja, så det med? Ja men de, de sparar vi på för de är... Eh, behövliga ibland. Det är nojs! Nice. Sådär. Och så ett huvud fick jag. Eller tre huvuden till och med. Jaha! Just det, nu vi ska... En sån där ja. Så. Åh, oh, mer hjärtan. Gud vad skönt. Ja just det, det måste jag ju dra på. Fast den här vingarna har man väl också där säkert? Uh, ja, Amen. precis. På bröstet ja, precis. Wiii, du drar jag, här upp! Fan vad snabb du är! See ya, I'm uta here! <laughs> Jaha, så får jag gå och fixa lite kycklingar då. Kuling? Lite kan kul vi ha det någonstans? Eh, ja det var inte jättelätt att se på kartan. Nej. Alltså jag är ju gudomligt snabb. Det, det låter som det. Jag hinner, sounds like it. Jag hinner nästan ifatt dig. <laughs> jag vet det, den är så jävla trög. Men den är, den är skön när man bara vill typ komma upp någonstans långsamt. Ja eller om man... Det är ju såhär perfekt om man ska bygga. Ja det är också. Det är sant. För då vill man ju inte ha något snabbt. Se jag någon kyckling på kartan? Ja, ser jag några stycken här. Jag ska se om jag kan hitta dit. Ja, nu har jag en fjäder. En fjäder. Det var fyra till den där även. Ja. Alltså, jag vet inte om jag vill ha den där vingen egentligen. Finns det någon annan trinket du vill ha? Jag funderar på vad det Ja, den var från trinket ja. Ja. Jag vet inte riktigt vad. Många är jättebra, men jag vill ju ha den här livgrejen. Undrar om det finns någon, någon trinket som är på någon plats som inte använder den? Ja, någonting med fötterna. Det vore skönt om man kunde se vilka man har det på. Ja, det kan man ju där. Necklace. Trinkets, necklace. Gälar. Breed underwater. Uh... Gills. Ser du vilken plats den hamnar på? Den stod trinkets, necklets, Neck necklets. <laughs> necklets! Ja det är mitt mål när jag är på Necklets. Men på, som på kronan så står det bara trinkets head. Och så här, Rage ragemind, den är ju också head. Ja, tri trinkets är ju den uh, bröstgrejen. Den kallas för trinkets. Det har ju en... en uh, den heter trinkets och man håller musen över den. Den slotten. Ja ah, du kollar på, jaha du kollar på Slotten, vad den heter. Det gjorde jag nu ja, för att se, jag tror det var där du över, att du inte såg. Och det. sen har vi bracelet, mm. där har jag ett, en Ja. <laughs> men om vi, men det fanns två bracelet-platser. Man kan ju göra ringar också i och för sig. Ja precis, det finns massa ringar i, i gobber. Mm. Då men... Borde man kunna lägga på Ringslotten egentligen, de... va, eller? tror jag man håller i. Ja de, de från gobber håller man i, men det finns ju andra ringar. Jaha du menar så? Vad är, vad är det för ringar då? Kanske, Vilke, eller är... är det bara gobber vi har här? Alla ringar tror jag är gobber. Cyclic har ringar. Ring of luck, ring of experience. Pick up XP orbs as fast as possible. Pick... Blocks Pick up of... Va? har <laughs> Block, ja, Blocks Pick up of XP orbs! Ja! Blå! Jaha! Men du, ska vi inte göra en sån där jävla spåner istället då? Vi försöker göra den upp i luften och så här med vatten kanske. Ja en, en mobbfarm! En mobbfarm ja. Ja det kan vi göra. Vad är det för mobbdrops tänker du? Ja, ja creeper helst så vi får kanske. Eller, alltså XP vill jag väl ha. Du vill ha XP? Eller vi Vill inte vi ha det? Vill vi inte ha XP? Jo, men jag vet inte hur vi ska få XP av en mobbfarm. Vi får ju lootlådor också. Får man det? Ja, då, men då måste spikesen döda dem va? Ja de ja, wisdom med on contact. Ja men de fungerar ju som en Som det slogs. Ja. När man stod i den så alltså slog den ju. Ja, ja precis. Det, det är om vi använder dem ja. Och då måste vi ju ha vatten annars så spränger creeper sönder. Om inte en creeper råkar hoppa. Nej men du, jag hade, har... du hade ju en ja. grej till det. Just det. Precis, vad hette Va, um, den? Altar of destruction. Prevent nearby explosions. Det skulle vara ett creeperhuvud till. Vi gjorde ett avsnitt och vi ut och letade efter creeperhuvud det? har det, vi då? faktiskt. Ja jag tror det. Undrar om jag gjorde den där? Nej det gjorde jag inte. Men då uh. kan vi väl nästan bara laga den vi har? Ja, för fan det skulle vi kunna göra. Nu har gjort en sån där Det här hörnet här? Of, altar of destruction har vi här. Hur trasigt är det här egentligen? Vill jag veta det? Uh, det är oh, inte OJ JÄVLAR! Trasigt. Fläktarna är på! Ah! Uh. Satan vad jag flög iväg! <laughs> uh, den, den försvann när jag tog bort den. Alter of destruction. Jaha? Okej. Okay. Har du något magnet på? Um, nej. nej. Då uh, Jag har en i väskan, en magnet, men... Då gör jag så här istället. Så! Ja, om, det, om den försvann så... Ja, det tyckte jag var fuskigt. Ja, det tyckte jag också var fuskigt. Nu har jag den igen. Nu har inte hänt någonting. Nej! Då Drog du i spaken eller? Jag har inte rört spaken. Då drar jag den. Nu är det borta! Så nu kan vi gå ner. Fan vad eh, jag får ska, ska vi ha deepslate då? Eh, deep slate tile. Tile där ja. Eh, sen behöver vi eh, två sånna här spikes till för de är trasiga. Just det. Eh, redstone och repeaters. Ja. Fan vad redstone då har sprängts här tror jag. Eh, ska vi se, tre spikes kanske räcker eller? Eh, två borde räcka. Ja. Och en, en fläkt är borta. En fan också. Fan också! Fan också! Så då har vi fan och sen så har du redstone. Uh, ja! Och uh, repeater. Ja. Peter. Fan vad skit jag får på svärde hela tiden! Bainervald för 5. Vill inte ha det. det är dumt i huvudet. Jag får så jävla dåliga känslor. Hade varit kul ifall, ifall den här eh, lilla maskineriet som vi ändå gjorde funkar. Ja. Så, och så ska vi koppla redstone till den där. Eller repeter in i den här, det funkar i alla fall. Äh, här satt det två Repeaters, här. Där var det repeters. Eh, hur gjorde vi där? Jo men här har vi byggt, här ska, det ska vara block runt här. Eh, så annars kommer det in ljus. Jo men du måste väl ha resten på baksidan för man stänger av den? Ja ah, men eh, du, det ska vara ett block där. Bakom den. Så? Ja <coughs> ah, och sen en repeater där. In i blocket. En repeater in i blocken så Nu ska den funka. Jag ja. kan, eh, jag kan gå upp och prova så kan du kika. Ja titta. dit det funkar! Ska vi se, funkar det? Det ser man ju inte därifrån. Ser du dem alla? Nej, jag kan inte se in i den här. Jag får ta bort block här då. Oj! Uh, jag tryck på den. Oj. Uh, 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 jag trycker. Funkar! Noice. Då uh, bygger jag igen här då. Fan, jag tror det var, jag tror vi hade fem spikes. Oj! Jag har spikes på mig. Har, har du tre? Ja. Jaha, du har det. E då ska det vara en repeater till här då. E här. Ja. Ja, jag ja här. Oj jävlar. Så. Och så en, altar of destruction. Undrar om vi ska sätta den... Hur... Ska sätta den under? Jag vet inte hur det funkar. Nej precis. Sätt den två steg upp eller något då kanske. Jag tänkte i golvet, här. Ja bara om inte... Ja, ursäkta, det kanske inte gör något om de ramlar ner där. Men hur, <tryck> hur sög vi upp saker här? Det gör vi inte för vi slutförde aldrig den här. Nej! Det, vi kom det, aldrig det så vi. långt. Jag, jag försökte få dig men du vill ju aldrig. Um... Vi ska ta en... Fin. Det här. Vi ska ha en item collector och sen ska vi ha en... Uh, experience pylon. Ja ah, just det. Ska vi se. Nu vart det mörkt. Spikesen är ute. Ja och det är en sån anti... Fast det lyser Antispräng. om den där spränggrejen. Ja, ah, vi satte någonting där under. Eller lyser det genom golvet tro? Golvet. Ja, ah, det är genom golvet det lyser. För jag, jag tänkte så att inte den avger ljus. Åh oh, nej då. Åh oh, nej då. Får jag gå under här? Sätter vi där och där. ja! Ah, I see. Och så uppåt. Men kom igen då! Så! Och så täpper vi igen. Så nu ska det väl funka? Nu ska, nu ska den funka ja. Ja. För candles på sidan där ja, det blåa. Ja. Blåa candles. Det, det hade varit kul att veta hur de funkade. Jag har ingen aning. Nej, de bara sitter där. Nej anin. Alltså den är inte så bra den här egentligen. Nej, den är ju ganska dålig. <laughs> Rätt dålig är den ju. Det är, det är ju så väldigt liten yta. Ja jag gör ett hål på sidan så vi kan hoppa ner om vi vill... komma ah. in i den här Ja. Ah. Ja ah, det är väl bara att låta den där stå där. Nu är det ju fullt med mobs ute på ytan här också så att det gör väl inte saken bättre. Nej. gissa jag. Buuuh! Han uh. behöver en halv level här. Alltså jag bara kan klippa ihjäl några, några dummingar. Ja. Ah. Ska du en junta sen eller? Ja, försöka på svärdet igen. Nån gång ska man väl få något vettigt. Ja, jag vet jag fick inte ställa bra här heller faktiskt. Tror jag tar bort mitt också. Jag hade ju Sharpness 5 på det en gång i tiden. Ja, just det! Sen tog jag ju bort det för jag tänkte att det fan, det borde inte vara så svårt att få looting. Jag har eh, Disarming 3. <laughs> Och Bane of Anthropos 4. Vad gör Disarming? Jag vet inte. kanske tappar vapen. Jag vet inte. Ja Spite det... fight 5, Knockback 2. Det här var ju jättedåligt. Ja det lät inget vidare. För det här är ju det bästa svärdet vi kan göra just nu. Au, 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 Det snipersvärd. Vad har vi för böcker då? Kanske jag lägger på något? Sharpness 1. Det var ju inte så bra. Fan vad lite moffs det var. Nu jävlar. Potato Recovery 3. Finns som heter Potato Recovery? Ja. <laughs> ja det låter ju som det är något som är bra att ha. Jättebra! Fick... Vad Hade vi det på en enchant? Eller alltså en bok? En... Ja! Potato Recovery 3. Nu fick jag tillbaka min Sharpness 4 Unbreaking 3. Jag kanske skulle behålla den. Nice. Tills jag har mycket läbblar. Ja. Har du spånat någonting? Jag tror inte det, jag tror det suger det där Jag tror jag ser inga drops alls Nej, det där suger rejält ja de var inte.. Men, men det är som sagt, det är ju så jäkla liten yta det där Mm Det, jag tror att det bara är, är därför för... Det måste vara det För annars, annars hade det garanterat varit de... superbra det spånar ju, jag ser ju att det är en massa mobs överallt på kartan. Så hade vi varit längre upp i luften så hade det säkert gått bra. Jag har ju gjort exakt likadant fast långt upp. Ja. Uh, man hade ju kunnat gjort såhär, tänk en vanlig mobfarm fast utan vatten och så har man fläktar istället och bara vräker ner dem i ett rör. Och där nere är det massor med spikes. Ja. Uh, det tror jag uh, hade varit kanon. Så de trycks ner ja. Jag bara blåser ner i ett hål typ så här 3x3 eller någonting och sen uh, där nere är det nio spikes i golvet säger vi. Ja. Ja det här har varit fett. Det kanske vi skulle ta och göra. Um, Vad har vi ja. för.. Vi har ju mycket kobbel. Vi har ju massor ja, med kobbel. Kobbel deep slate, antar jag. Ja en kan vi ju få väldigt snabbt också. Men, men kan vi göra något.. Kan vi göra något snyggt av dem så att man inte bara har det här råa tråkiga standard.. Um. Man kan ju bygga av typ så här oak och sånt också. logs. Ja det kan man göra göra visserligen. Det blir lite ljusare. Visserligen? Tänkte man ja för kunde den där spånen kan coolt. vi lika gärna hugga ner ju. Den här är ju totalt värdelös. Vi har en, en charm från cyclic. Saves you from falling into the void. Jaha? Det låter väl coolt? Där är void charm. Ifall man skulle, jag, jag kollar vad man kunde göra med endstone och då hittar jag den. Very billig! Ja precis, den var ju superbillig. Ifall det liksom någonting man skulle... It detects if you have fallen down below minus 30. Ja. Undra om det funkar när man gräver, om Jag, den, den telefonerar upp. <laughs> ja i vanliga världen ja. <laughs> undrar vad som händer då. Ja. Om man nu liksom... Ja men hamnar under minus 30, var, var tar man vägen då? Blir man telefonerad? har du? Har du! Vet inte jag och så. Jag kan det där! Nej, det verkar inte gå att göra något kul av endstone i alla fall. Alltså, något snyggt block. Nej. Scoria-kobbel? Har vi sett det? Scoria... Oh, det är typ röd kobbel. Ja, ah, det är det Krate, eller? Mm, nej, Oh the biomes you'll go. Oh the biomes you go. Jag känner inte igen den, men den var snygg. Jag tänkte såhär... Om man vill bygga något. Vi har en stack ned the right scrap. Ja, jag var ju och hämta massor förut. Men, äh. men vi behövde aldrig använda det. Nej, helt sjukt hur mycket vi har. Vi, vi hade ju... Det var ju när vi skulle göra svärdet. Ja. Och då gick det ju åt nästan bara sådana här pinnar som vi redan hade en drös av. Mm. Så därför behövde vi inte använda det. Men det kommer vi säkert behöva ha när vi ska göra armor och paxel och så. Precis, då behöver vi nedrite. ja. det Då klart. behöver vi jäkla massa ned -right För att ja. göra Fyra, nej åtta armordelar och två paxels det är ganska dyrt. Ja, oh ja. Och sen är det väl nedestars va? Eh, till, um, till varje... Ingot? Nej. Till jo armor. till armordelarna, ja precis. Ja... nej Jo! Oh, det är den där med ringar och sen gör man armor links och det var ju det där krångliga receptet. Ja exakt! Du har gjort, du har den en chestplate eller? Nej! Nej jag har, jag har full neder. Du kör neder. Ja! Yeah. Det var det där som var, ja, var så ja. jobbigt att räkna ut hur mycket det som faktiskt går åt. Ja jobbigt Men att slakta lite widders det är ju inga problem nu. Nej, nu går det asbra. Det är bara att stå och på dem. Kan vi göra något? Finns det någon witherproof block? Ja, det tror jag är i Cyclic va? Uh, ser inget. Jo, Tempered Dark Glass Immune to Light Explosion and Wither Blast. I Cyclic. Wither blast. Dark Connected Glass, ja. Tempered Dark Glass. Ja det, det båda funkar. Jaha, där med var en till ja. Dark connected och tempered dark glass. Men De ser likadana ut ju. Men vad fan är det vanligt sånt där vanlig vanilj tinted som man gör den av? Fyra mm. stycken. Ska vi se, Tin ja det är det. Tinted glass, ja Precis. Och den blir Witherproof. Immune to light explosions and wither blasts. Fan vad oh, yeah. OP! Jag tänkte om vi kunde göra en liten bur och bara vräka in massa med withers och bara... Och så gör man ett hål och så bara... Babababa. Ja, där de inte kan komma ut. Det låter fan bra Det borde vi göra, för det där var ju jättebillig! Jag går och fixar det här med tyst här nere då. Den var så billig så jag fick rysningar här. Ja, rysningar fick du! Kan vi göra några redan nu? Jag kunde göra 22. Då har vi 20 tempered... Tempered darklass. Mm, jag håller på att hämta Amityst kan vi... Ja, och den får man tillbaka. Då vill vi nog inte göra en, den här buren här ifall, ifall den inte Nej. funkar. Nej, då är vår dator körd tror jag. Ja, så här kommer det ut 30 widders och bara... <laughs> så säger de. Vi kan göra den i änd för säkerhets skull. Absolut! Ehm, och, och bara kötta massa widders. Fan, det vore ju lite roligt. Det var länge sedan jag slaktade widders på det viset. Ja, vi gjorde det på Sky... Någon skyblock vi hade. Var det där vi slaktade withers? Jag tror vi hade en jävla jävla farm där. Här har vi en widder protection charm också från cyclic. Ja, som inte får wither. Sh ja, precis. Fan, det finns ju massor med charms. De heter charms allihopa kanske? Ja. Ja, söker man på charms så kommer det upp mängder. Cool! Free You have a free damage shield. Wooden stick. Hally, I'm home! Är du hemma? <laughs> Så! Charm. Ja jävla vad charms! Ja det fanns hur mycket som helst. Men det fanns en som hette Widder Charm då eller? Ja det gjorde det! Ja det With, finns nog... Det var något... en Skeleton var det ja. Det finns... Det... Njaaa... No, det var en som den hette... Ja det är så, with the Protection. Widder Charm heter den ifrån Cyclic. Aha! Charm! Enderman. Endermite. Jag hittar ingen jävla Widder charm. charm. Nej! Charm Charm sökte jag på nu. Widder Charm. Jaha. Charm Charm <laughs> går inte. <laughs> Widder Protection. Då är ju effekten som man får en... En protection mot. Ja, mot... Eh, mot uh, Widder-effekten ja. Ja! Mm, precis. Och det är ju nice. Det är jättebra! För jag tror nog att man lär bli träffad av, av withern ja. om man ska ha ett hål att stå och slå i. Och det är ju bara störande. Om man Så kan undvika det. En, en talisman, finns det sen också. Charm talisman. Det är alla fyra effekterna man blir av med. Poison wither fire void. Void? Ja, <laughs> tydligen. Men fan, en sån kan vi ju sikta på kanske. Spara den. Så vi en charm-talisman. Charm ja, den var inte så jättedyr. Det är rose. Det är väl det drygaste. <laughs> ja, men det, det är ju vi asbra på att skaffa, så det är nu Ja, långt. vi fick eh, tre sist. <laughs> ja, exakt. <laughs> men det är ett senare problem, för det var allt för idag! Tack för att ni har tittat! Vi hörs imorgon! Hallå! Hallå!